Crespo. Spanjoren. Nytt låset. Och man vinner boll högt upp Djurgården och sen avslutar Edvardsen. Väldigt bra jobbat i försvarsspelet och titta från halva plan och det är fart. Det är ett vitt skott. Han får, den är otroligt säker. Att han har redan läst blicken här. Han har redan tittat upp innan han får den. Så han kan ha kontroll på bollen hela tiden och kolla bollbanan. Den är stensäker.